God morgon. Jag tänkte det vore bra att filma lite grann nu. Jag har grävt ner en belysningsslang där och elkabelband utanför. Bort dit. Ska ta med mig den slangen som ligger borta där borta. En liten stump ni ser. Och fortsätta bortåt. Men den här ytan ska fyllas upp med mer parkering här. GPS-system, men det är 2D. Anledningen till det är för att vi har inga ritningar på det här jobbet i den här. Nu ska vi se dit på det. Höjden jag ska ligga på här ute lite grovt nu, det är... Jaha, det är annorlunda när jag gör sådär. Här efter, det kan vara svårt att se där. Här kanske man ser den lite grann efter. Där. Det blir en rabatt där inne, så där ska vi inte fylla någonting. Där ligger jag exakt som jag ska ligga nu. Nu kommer vi att padda. Det här blir bara en grov justering. Är det här jag ska ligga? För här ska det vara 0. Ja, jag ska upp lite grann, 6 cm. Jag fick börja med att gräva om belysningsslangen här, för jag fick inte ritningen. Jag har ju en sån här. Min kära padda. Nej, det vill jag inte. Där jag har DVG-fil, jag kan mäta. Här ser jag parkeringen, där är belysningen i det hörnet. Och här bakom är förrådet D2. Så jag kan ju mäta då ifrån, men nu var det drygt. Ifrån förrådet, nu tar jag bara lite grovt bort dit. Så säger jag att det ska vara 17.80, men jag har inte tagit exakt. Så det här fick jag igår kväll klockan 5. Och jag hade grova ut den där bara på vad jag höftade ungefär, så jag hade grävt den 80 cm fel. Så jag var lite irriterad nu i morse när jag skulle hålla på och få gräva om den där jäveln. Och då hade jag lastbil som skulle komma också. Och så få springa och markera ut det här också. Jag hade sprungit i och ur maskin tillräckligt många gånger nu idag, bara på morgon. Är vi någonstans i närheten? Centimeter. Vi kan ta upp den mer. Det är så här att nu kommer där jag fyller, där jag skopar nu ungefär, där vi infarten. Och så blir det plantering. Vad blir det ungefär? Från högra skopspetsen där, bort, dit bort. Hit bort, så blir det plantering. Anledningen till att jag fyller över det där nu, det är för att det ska finnas mer parkeringsplats här. Så varför fyller jag här då om det ska vara plantering, men jag fyller inte där nere? Jo, för att som ni ser så har vi vägen här. Där har vi vägkant. Och det är en massa grus här redan. Så det där kommer man få gräva bort sen när man gör parkering. Och sen är det bra att ha en jävla kant där precis vid staketet och vid bygget. Så vi kommer att gräva ur den där parkeringen sen. Eller gräva ur den där rabatten sen.
är inflyttning på det här huset. På det där huset ganska snart. Då behöver de ha någonstans att ställa bilarna sina. Vilket inte är så jävla konstigt. Så då håller vi på att göra den här provisoriska parkeringen. Eller ja, provisoriska och provisoriska. Det blir ju en parkering, men det ska ju inte se ut. Det ska jag säga, det kommer att bli, vad heter det då? Gräsarmering. Parkeringsplatserna blir gräsarmering. En parkeringsplats är ju 2,5, ja, en vanlig parkeringsplats, ingen handikapp eller FC. För bilparkering 2,5 gånger 5 meter, och mellan dem, som jag förstår det rätt, så kommer, ser det ut som att det blir, så blir det asfalt emellan dem. Så man säger varje parkeringsficka blir 2,5 gånger 5 meter med gräsarmering. Den så behöver jag inte fylla mer där. Det räcker. Där behöver jag egentligen inte fylla så jävla mycket heller. Där är det fyllt av kampen. Och så blir det asfalt emellan. Infartsvägen här, emellan parkeringarna, blir också asfalt. Låt som att de dör ut, jag vet inte om ni hör det. Ja, fan, jag har ju legat när jag ska ligga här i hörnet. Det ska sitta kantsten runt rabatterna, eller planteringarna. Det vill säga då, efter hela den här kanten här. Upp dit. Ja, vi behöver inte ta det ni ser nu, för ni ser inte det i alla fall. Och just det, nu har jag flyttat på mig, så nu kan jag inte rita på höjden. Aggregatet, titta på segarna. Jag gillar inte engångsspakar riktigt jag faktiskt, om jag ska vara ärlig. Eller ja, de funkar väl bra, det gör de väl. Det jag stör mig på är rullarna på framsidan av joystickarna. Jag vill ju hålla om joysticken. Och håller jag om joysticken, då rör sig banden. Jävlar. Jäkla mycket singel i det andra, Lasse. Jag fick ju lasta bort 3 skopor. Jag menar, 3 skopor, det är ju liksom ganska mycket där.
här är som det ska vara. Kanske inte de där två i början där då. Men det är första som kom på är betydligt mycket sämre. Där i alla fall. Jag har flyttat maskin och jag har inte nollat uppe på vägen. Men vi kan väl göra så här. Egentligen så vill jag inte ha en så här. Men vi kan pröva. Den ska du nå. Egentligen så ska det vara 3 cm lägre här. Plus 15. Så det blir 18. Ungefär. Och jag ligger på 21. Jag är lite kinkig. Jag skulle kunna ställa den precis uppe på gruset. Ja, 19, 20. Men det är en grov justering.
ganska bra. Det duger. Det kommer att bli helt andra höjder sen när vi paddlar. Egentligen, vet du vad? Jag skulle faktiskt kunna ta ner lite grann här inne. Just vid vägkanten. Och så lägger vi på, jag tänkte jag skulle få på, för här är det för högt i alla fall just nu. Jag tänkte jag skulle få på lite 016 eller någonting.
lite nu. För jag skulle tro att den ligger kanske på 18 ungefär. Ja, 19. Det är så jävla nära så det gör inget. Det duger. Men lyft! Packa igång. Jag ska ta och försöka padda på det där, ja. Och så ska jag flytta lite staket innan lastbilen kommer igen här. Det är inte så att de bara skjuter den i sidled eller? Precis, sådär. Då ska man sitta och banda runt med den här grejen. Nu är det inte så långt bort vi ska. Så kanske skulle ha lite längre gafflar. Det kanske går ändå. Nu ska vi se, det ska nog inte längre än sådär eller? Bättre att inte haft det där kan jag tycka, för då kommer inte jag emellan. Jo, det gör jag faktiskt visst det. Jag kommer visst emellan, än så länge i alla fall. Lägger den där så fint. Så, där kommer jag fortfarande emellan. Thank you.
kan vi väl göra då. Bumpy ride. Paketet, det är reglarna ser uppe där. Så jag fick ta ett extra paket, men det gör jag inte. Jag vill ha tagit två åt gången istället. Därför att aggregatet tar i lastbilen uppe. Så jag var tvungen att ta ett extra paket den här gången. Vilket ut det, för det är så jävla, det är mer än det går. Jag vet inte hur de fick in, för de måste ha haft bakdörren öppen och så lasta liksom snett in och sen vrida upp den. Så vi gjorde det så att de öppnade bakdörren och nu så är jag kunde vrida den. Och då gick det. Helvete. Faktiskt bättre när man ska just lyfta av bandmaskin. Jag ser, men du har en regel där som har ställt lite dumt. Jo, men det gick bra ändå. Thank you.
det vore skönt om man hade gafflar som var 1,5 meter lång istället för 1,20. Där har vi en sten. Så gör vi så här. När vi öppnar bakdörrarna. Det gör det lätt för oss. Egentligen så ska jag vara där borta och hålla på. Men jag var skickad dit bort och sen kom de här och högg mig. Och det är det att jag har ingenting emot att hjälpa till. Det blir ju på bekostnad av våra egna grejer. Traveling road there. Håller på för
gräver ur grusupp framför altanerna. Ska på med duk på det där sen. Och så singel. Lastbilen är kvar här fortfarande. Kanske inte tyckte det var något roligt att åka hem. Sten här som går på. Kommer lastbilen med material med också? Nej, det var inte alls det. Det var en kranbil. Jag trodde att det var våran, en vit hytt. Jag såg visserligen aldrig var det stod på bilen. Nu ska vi se. Det är nog inte så jäkla långt bort så jag ska inte ner så himla mycket. Vi skulle kunna nolla där. Det här blir ju jävligt grovt det här med det här systemet eftersom att skopan inte är inmätt alls överhuvudtaget. Ungefär så där långt slår vi. Det känns som att vi skulle kunna köra dit. Meter ut ska trallen vara. Det är det där jävla sträcket på väggen. Ja, det är det där. Så här nu och så går jag och kollar hur det ser ut och ser det bra ut så drar jag, slätar jag till det och så går jag och lägger vad gör jag mer? Jag går och korrigerar lasern lite grann för 06. Fan vad mycket kan jag göra. Känns det inte som att man skulle behöva vara ner någonting mer faktiskt. Vi hejdar oss lite grann här. Jag tror nästan det där blir bra. Vi drar till det där en gång.
det var lite lågt. En femma är det 5 cm. Men här borta är typ 1 cm för lågt, så det köper vi. Behöver inte gräva ner någon mer än det där. Det ska ju bara vara ett enkelt trädäck. Och plattorna är väl, vad fan är det där för? Det där är inga 35-35. Det där är nog, det där har en större yta då. Så att det kommer att bli så stor bärande yta ändå av plattorna. Och materialet här under är ju faktiskt ganska bra. Så vi behöver inte hålla på och kroxymoxa något mer med det där egentligen. Om det inte ligger någon stor sten naturligtvis här, det vill vi naturligtvis inte då. Materialet är väldigt bra under, så mer än sådär gräver vi inte ur, så det är ungefär, kanske i snitt, kanske är 6 cm över ytan som du ska få 0,6 på. Så, nu tar vi och, där kan vi spara där. Det där är nära staketet där. Men det är lugnt, han är lång i arsle. Inte. Det ska vara kortrumpat. Det är säkert jättebra Det är säkert jättebra att ha en sån här maskin på rätt ställe. Bredd så här först, förstår ni. Och så går jag och rakar ut den så att jag får en höjd. Så kan jag försöka hålla den med maskin istället. Så behöver jag inte gå och jobba så jävligt. Jag tror att det där nästan räcker. Det räcker definitivt, jag tror nästan det är för mycket, men... Så, nu ska jag gå ut och raka till den där ytan och så kanske jag ska hålla den där maskin sen. Jag har singla klart! Faktiskt. Jag har singlat klart, men jag har inte padda, för jag hinner inte. Jag ska iväg och hämta AdaBlue till maskin. Gör man nu då? Meny? Nej, gör man inte. Får jag öppna mer grejer med sådär. Så. Goodie goodie. Egentligen ska jag bort härifrån. Nu ska jag bort härifrån. Men det är inte mycket kvar. Och just det, jag ska plocka tallrikan också. GPS.
Så det här är imorgon, det här ska paddas. Sen kommer snickarna hit och så lägger de ut plattorna själv. Nu är det klart. Jag har inga blå kvar. Nu är ingen diesel. Det är slut. Allt är slut. Nej, torsdag kväll. Ja, i stort sett. Den är 3:30. Fan, jag har sprungit i och ur den här jävla maskin säkert 50 gånger idag. Åh. Det blir trök i ryggen känner jag. Det är inte gjort för det här.